team, but I can't eat that. Shit, you can't eat more than fiend rocks across. Det är spinten. Åh helvete, nej. Ja, vi måste sätta upp något slim. Här till vänster tänker jag att vi ska sätta upp. Men okay, okay. Spinten ser du den? Jag ser den. Nu hoppar vi av här. Vi... Vänta, nu kommer... Skitsam. Oj shit, jag sköt båten. Det gör ingenting. Fan, vad är detta för jävla ställe vi har gett oss in på? Det blir helt oss. Båten är halvdöd. Segla för fan slim, segla för fan slim. Jag har inget segla med. Jag har ingen vind. Nu har jag vind. Fuck you, crabman! Där är det helt fuck. Så är det? En slags ballongmanet. Nej, jag ser ingenting. Du kommer segla rätt in i land. Varför säger jag ingenting? Det kommer en tomt. Nej, men han är snäll. Han är snäll. Han är på väg. Nu, nej! Nej, nej, nej! Spinnen kommer! Jag sticker här i. Nej, kommer spinnen. Ja, spinnen kommer. Ser du hur de slåss? Vad är det, jäveln? Det slåss mot tomten. Jag tar så här. Är han död? Nej. Skjut inte på dvärgen. Nej. Okej, skjut inte dvärgen. Vad fan var det som hände där? Det var två olika raser. My god. Dvärgen simmade och dödade. Men då fattar man hur mäktig dvärgen är som tar den jäveln. Kan vi inte göra dvärgen till vårt vänfolk? Jo. Men jag säger ingenting. Det är jättehäftigt. Jag simmar över här nu. Nu sticker jag. Okej, jag hänger med. Jag vågar inte gå in där.